Hallå gänget! Hallå, hallå! Här sitter jag med Clara Henry. Och här sitter jag med Daniel Norberg. Exakt. Vi fick ju inte gjort någon jullåt i år. Dessvärre. Mm. Det här var så fett om jag hade kunnat göra en till. Ja, verkligen. Så vi tänkte vi skulle göra en jullåt ändå, eller ett par stycken i alla fall. Men det här blir lite improviserat, det är lite sönare. Lite sån YOLO, spänning i vardagen. Så vi har gjort små lappar. Så står det någonting där om vad jullåt ska handla om. Och så får vi helt enkelt titta på. Så sjunger vi en jullåt om det. Exakt. Men då tycker jag att vi fixar oss lite juliga. Oh my god! Oj, hur gick det till? Så snabbt. Åh, herregud. Ja, okej. Får jag äran att dra en lapp över 100% laddade batterier i boxen? Exakt. Vi är laddade till 100. Vi är laddade till 100. Det börjar bra. Passande nog drar jag lappen där det står fula överpyntade jultröjor. Aha. Låt mig berätta en historia om en ful liten tröja. Jag vet inte vart jag ska börja, och det vet knappt jag heller. Jag hade den fulaste tröjan i världen, fulaste tröjan i världen. Den hade jag på julafton. Den. Det är det för dig. Jag var så här, rimma på julafton. Julafton. Ja, men det var bra, nu har vi varmt upp lite nu. Vi får se vart vi kommer. Julklappsrapp. Hur har du tänkt? Kan inte så snabbt, kommer jag aldrig. Nej. Vi kommer så här, hör det, blir det. Okej. Låt mig berätta om när jag inte fick en julklapp. Blev så ledsen, alla bara stack. Hemifrån. Vet inte vart de gick. Affären, pappa ska köpa tidningen. Och så kom han inte tillbaka. Vad fan tog han vägen, min pappa? Pappa tog den vägen. Du försvann på julafton. Vad sorgligt. Julklappsrapp. En pepparkaka är ledsen. Det är mycket som är mycket depp. Då blir min video en bra, eller en peppig, rolig video. En pepparkaka är ledsen för att han tappar armen. Nej. Ska vi sjunga den som att vi är pepparkaka? Ja, precis vad jag tänkte. Jag är lite ledsen ikväll. Någonting hände. Min pappa var inte snäll. Han bröt ju i armen. Och nu är jag knäckt. Bokstavligt talat. Min arm den är väck. Men jag hoppas att det blir en bra jul. För även utan arm så kan man faktiskt ha kul. Jag har ingen arm på julaftonskväll. Men alla är ändå väldigt snälla mot mig. För man kan vara omtyckt. I don't even know. Tack för att ni har kollat den här videon. Hoppas ni tyckte om våra fina jullåtar. Verkligen. Glöm inte att gå in på Klars kanal och kolla på. Vi fortsätter sjunga vidare. Ja, jävlar vad vi ska ha roligt idag, Daniel Norberg. Tack för att jag fick vara på din kanal. Ja. Skitkul. Ha det gött. Hej då. Alltså jag är ändå imponerad.